hjärtligt välkomna till den andra delen av DV-debatt där vi diskuterar de hetaste frågorna i Lymmerby tillsammans med kommunalrådet Helene Nilsson och oppositionsrådet Ingvar Nilsson Nachtwey. Andra delen viker vi åt skattefrågan i Lymmerby. Lymmerby har Smålands högsta skattesats. Hur ser du på det, Inge? Jag tycker att det vore värdefullt att vi inte, om vi inte hade Smålands högsta skattesats. Men vi har ju varit med på de skattehöjningar som vi har varit tvungna att ta, så att nu är det ju som det är. Men vi skulle ju ändå vilja försöka göra någonting åt skatten. Men vi tänker inte göra som Socialdemokraterna har gjort, det vill säga att lova att hålla kvar. För att det vet vi ju inte. Det kan ju hända mycket, det kan hända mycket med räntor och så vidare. Så att skattefrågan tänker jag att man måste resonera om årligen och göra vad man kan för att hålla så låg skattesats som möjligt. Men vi behöver ju också ha bra verksamhet. Ni vill sänka skatten? Alltså jag vill inte lova varken det ena eller det andra, för situationen ser ju ut som den gör. Att man får anpassa skattenivån efter förhållanden som vi har. Men vi tycker ju att det är olyckligt att vi har Smålands högsta skattesats. Vilket skattesats tycker du skulle vara rimligt? Det är ju återigen då svårt att avgöra, för det måste diskuteras och avgöras i relation till vilka verksamheter vi har. För att vi ser ju och har sett att de driftminskningar som har gjorts också har påverkat verksamheterna som det ser ut, så att säga, i förskolan och på lite andra håll i kommunen. Så att det är viktigt att hålla kvaliteten och servicenivån uppe. Mm. Så det är ju det som är ett av skälen till att vi har den skattesats vi har. Mm. Du har gått ut och sagt att du inte vill sänka skatten under nästa mandatperiod. I alla fall inte nu. Vill jag inte sänka den. Helt under nästa mandatperiod, det är jag inte säker på. Men nu kommer vi inte att sänka skatten. Det är väl så här att det är inget självändamål för mig att ha höga skatter. Men ska vi behålla de verksamheter vi har, då behöver vi också inkomster för att kunna fördela. Och jag tror att det kommer att vara så att de kringliggande kommuner kommer att få höja också. Och de kommer så småningom att komma i fatt. Skulle man lyssna på SKL så säger de att runt 10 kronor kunde vara en normal nivå för att vi ska klara av de välfärdsfrågorna, som eller välfärdssatsningar som vi har idag. Så att sänka skatten, ja, egen, alltså jag kan diskutera frågan, men jag tror inte att det är möjligt. Det tror jag inte. Och min devis är ju att kan man betala till kommunen så ska man göra det när man kan. Och behöver man få hjälp så ska man få det när man behöver. Och då innebär det ju att vi behöver skatter i kommunkassan. Så enkelt är det. Mm. Å andra sidan så tycker vi i Centerpartiet att det är viktigt att inte ha för högt skattetryck. Mm. För det kan ju också begränsa möjligheterna till för människor i sina val. Jag tror att man egentligen bryr sig mindre om skatten än vad vi tror. Vi ska inte ha högre skatt än vad vi behöver. Men jag tror att man sätter bättre värde på, eller mer värde på, att ha en välfärd runt omkring sig som fungerar och som är trygg. Och då tänker jag på alla välfärdssidor som vi har, både statligt och kommunalt. Att det kräver, för när det inte fungerar så går man ofta ut och ropar att nu måste kommunen lösa det här, nu måste staten lösa det här. Och det är klart, det gör man ju inte bara genom att knäppa på fingrarna, utan det gör man ju genom resursfördelning. Och det är främst skatter vi pratar om då. Så att om vi arbetar efter den politiken som jag för, då behöver vi ju skatter. Det är ju vårat medel för att klara av att ha de verksamheterna som vi har i en kommun. Det är liksom inget konstigt i det. Jag tror inte att den höga skattesatsen påverkar Lymmerbys attraktionskraft för
för egentligen sin inflytning. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Jag tror faktiskt inte det. Vad tror du? Ja, där är vi ju inte överens. Nej, tror att det är inget att skryta om att vi har en så pass hög skattesats som vi har. Nej. Och då behöver vi titta ännu mer noggrant på och prioritera vård, skola och omsorg givetvis. Men vi har ju verksamheter som kanske vi inte alltid behöver utföra. Mm. För kommunen kan inte vara allt för alla överallt. Det är vissa verksamheter, vi föreslog ju nu i budget i november att vi skulle minska näringslivsenheten med en tjänst och söka medel externt för den tjänsten. Så att vi minskar inte verksamheten, men vi finansierar den externt via projektmedel. Det tycker vi är en väldigt ansvarsfull metod. För näringslivsarbete, det är jätteviktigt för kommunen, men samtidigt så ser vi att Mönsterås och Markaryd som ligger högt i näringslivsranking, de har en näringslivschef och i princip en som bemannar näringslivsenheten och de lyckas ändå. Där har vi ju medborgardialogen som kommer ganska kraftigt och då tror inte vi att man löser det genom att ta bort tjänster, utan vi tror att det är bra, det ska vara tryggt och bra att arbeta vidare med medborgardialogen i alla orter. Inte minst därför att vi har en resursfördelning i den här kommunen som måste diskuteras. Och då måste alla vara med och diskutera det. Sen är det ju så att nu är vi ju inte på utvecklingsenheten utan vi är ju på skatte. Och då tänker jag, det är ju röd tråd i hela samhället det här med skatte. Det handlar ju också om utvecklingsbitar och skatten tar vi ju in för att vi ska kunna utveckla våran kommun. Och det gör vi inte gratis. Det är många frågor som ligger i pipeline och vi tog ju över en kommun. För jag måste ju säga, vi har ju inte varit, vi försöker ju lösa väldigt mycket frågor som har varit eftersatta på väldigt kort tid, och det är klart man löser inte alla frågor på 4 år, men man kan börja lösa dem. Och det gjorde vi genom att försöka få en ekonomi i balans från början så att vi kan utvecklas så småningom. Det är väl att Vimmer har en bred administrativ kostym jämfört med andra kommuner? Som det är uppbyggt nu så tycker jag inte det, men det är klart även den biten behöver man ju se över. Vi måste ju ha en kommunadministration som rimmar med våran kommun och kommunstorlek. Men vi har ju väldigt många olika verksamheter och det gör ju att vi måste också ha en bred administration. Vad tänker du om det? Ja, och där vill jag att vi tittar mycket mer noggrant på vad det är vi får för pengarna så att vi blir effektivare. Mm. Och då är det inte administration i första hand utan det är människor som jobbar med verksamheterna. Så det är förskollärare, det är äldreomsorgspersonal som i första hand, det är inte chefer och konsulter som vi ska ha i stor mängd, utan det är folk som jobbar med medborgarnas service. Och det är väldigt viktigt. Jag kommer dåligt på att få ut pengarna till liksom de verksamheterna som ytterst jobbar med medborgarna. Jag ser ju tecken på att man gärna bygger ut kostymen administrativt. Och även anlita konsulter. Det har skett under den här mandatperioden och det måste vi se över mycket mer noggrant så att vi inte utökar det här. Jag skulle inte säga att jag håller med där, därför att titta på man på administrationsbiten på där vi har vår administration så har ju under den här perioden så har man minskat kostnaderna på kommunstyrelseförvaltningen och de bitarna på administrativa sidan. Man har ju också gjort en organisationsförändring i barn och utbildning och socialnämnden håller ju på med sina förändringar. Så att, nej, jag skulle inte hålla med om det, men det tar tid. Men det gäller att kolla det långsiktigt och hållbart hela tiden för att få den effektiviteten som vi ska ha i vår kommunadministration. Jag skulle inte säga att vi utvecklat den, tvärtom. Blir skattesatsen en valfråga, tror du? Det kan det nog bli. Och vår inställning där är att vi ska försöka att sänka skatten. Men jag delar bild att det kommer inte att bli 2019. Det är osannolikt.
Men att vi strävar efter det. Och alliansens politik har ju länge varit med jobbskatteavdragen och så vidare. Att vi inte ska ha så högt skattetryck. Men vad gäller Vimmerby så behöver vi titta över och verkligen se till att vi får mer för pengarna. Ekonomin har anmält nu, får man säga, delvis på grund av skattehöjningar. Vilket stora överskott krävs för att man ska kunna sänka skatten? Så det beror ju helt på. Vi har ju också en hel del investeringar som vi behöver göra i förskola, skola. Vi har ett arenabygge som vi också vill hjälpa till med, om det är möjligt. Och vi ser ett stort behov där, både Socialdemokraterna och Centerpartiet är ju överens om att vi har ett behov där. Så att det gör ju också att det blir mycket svårare att avgöra att svara på den frågan exakt hur mycket som krävs. Vad tänker du? Nej, jag tror inte det går att sänka skatten nu. Jag har ju sagt det, att jag tror att jämför man sig med omkringliggande kommuner, de verksamheterna vi har måste vi ju, vi kan ju liksom inte effektivisera dem hur långt som helst, utan vi har ju provat nu sakta men säkert att hålla oss inom ramarna så att säga, och vi ser ju att det inte riktigt går i takt i alla fall. Nej, några skattesättningar tror jag inte, och jag jämförde lite med omkringliggande kommuner, och skulle vi inte ha den skattesatsen vi har så skulle vi fortsatt vara på minus, och det innebär ju att vi har ju inte gjort läxan fullt ut, det skulle jag inte säga i Vimmerby kommun. Nej. Vi har inte anpassat oss fullt ut, men jag tror heller inte i dagsläget. Nej, jag ser inte att det är möjligt. Grannarna lyckas, och då kommer vi ju in på strukturer igen, och där har vi sagt att vi kommer inte att lyfta den frågan. Nej. Men det måste finnas fler strukturer i en kommun än just landsbygdsskola. Absolut gör det, och strukturerna förändrade i omsorgen. Men det finns ju andra saker vi behöver titta på. Jag tror inte, den här frågan har vi inte kommit fram i. Jag tror däremot att det är bra att man lyfter frågor så att vi kan diskutera dem med medborgare, med föreningar, med företagare och den här, så vi delar bild på hur kommuner ser ut och hur stor påverkan det globala har på en kommun. Att man inte liksom kan titta fyrkantigt i min lilla box och säga att men vi gör på det här sättet istället. Det går inte riktigt idag, utan vi måste ta in och bearbeta och tänka utveckling utifrån både våra möjligheter men även andras möjligheter runt omkring. Vad tänker du om att lyckas med det här? Jag tänker att vi har ju en historia här där vi har några affärsprojekt som inte har gått så bra. Vi har fiberprojektet som vi borde ha styrt upp på ett helt annat sätt långt tidigare. Vi borde ha sänkt avgiften per anslutning, vilket jag föreslog men inte fick gehör för 2015. För då hade vi kunnat sälja fler anslutningar till Vimmerby Fiber. Men så blev det inte, och där har vi ett stort problem att vi tog på oss kostnader där, och så har vi även byggt Krönsmån på en och samma gång, vilket vi, Anna Svensson och jag, föreslår att det istället skulle göras i etapper. Så att nu är det gjort, och nu får vi ta ansvar för det, men det är ju en del i den höga skattesatsen som vi har idag, så är det en del av affärer som är gjorda, som även Centerpartiet har varit ytterst skyldiga till. Ja, man ska effektivisera verksamheten, och ska man ta bort vissa, eller ska man skylla lite grann överallt? Jag tror faktiskt att man måste se över vilka tjänster vi har och titta noggrant på vad vi uträttar. Och det är ett stort arbete, men jag vet att exempelvis Eksjö kommun gjorde en stor sån resa där man tittade igenom i princip allt man gjorde, och så gav man sparuppdrag, och sen blev det faktiskt så att man inte började spara lika mycket, men effekten blev att cheferna föreslog att då får vi ta bort det här och det här, men sen när de inte behövde så blev det inte så att man återrättade det, utan det blev en utveckling av verksamheten på ett intressant sätt. Så jag har hört det berättas, och jag tror ibland att man behöver verkligen noggrant se över. För det är så lätt att lägga till. Mm.
och inte ta bort. Ta bort tjänster eller hyvla? Hyvla tror vi inte på längre. Jag tror inte att våra verksamheter mäktar med, om jag ska vara riktigt ärlig. Hyvla tror jag inte på, utan vi måste nog ta ett djupare grepp än så. Och sen är det så att jag vet inte hur jag ska säga, jag vet, vad var frågan? Jag känner att jag tappade hela konceptet här. För att effektivisera kommunen, ska man ta bort verksamheter eller ska man Ja, alltså skulle du fråga mig så vill jag ju inte ha dåliga verksamheter. Nej. Jag vill ha bra verksamheter där vi har verksamheter, och då handlar det både om kvalitet, ekonomi och arbetsmiljö. Du är hellre ta bort verksamheter? Jag ser över dem. Se över dem tror jag vi måste göra, för jag tror inte på att vi har ineffektiva, kvalitativa, dåliga verksamheter. Det tror jag inte på. Det tror jag inte våra medborgare vill. Det får bli slut om i den här debatten. Ja. Tack för att ni kom. Tack för att ni tittade.